Allá va. Ya cúrense. Ibland det bästa jag vet, genom Stockholms stan, ner till bästa utekafé, du vet. Sitta och se allt virvla förbi på Champs-Élysées, om man nu är i Paris. Yeah. Och free food, fotograferande. Just strolling along genom livets outsägliga piazza med en ny sång på gång. Stanna upp med papper och penna, skriva ner en bra idé och känna na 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 say. Och sen när man kommer fram då till en öppen glänta som visar sig vara en uteservering så här, då tycker jag, då har man hittat världens vackraste plats.